Välkommen till Vildmarken. Sveriges rå och krävande vildmark kan med rätt överlevnadskunskaper bli till ett mysigt äventyr. Och frågan är, vad händer om vi plockar bort skidor och stavar och kampen för överlevnad börjar? Och kom ihåg, överlevnad, det är mycket roligare om det smakar gott. Ja, välkomna. Tack. Även om vildmarken är hård så har den mycket att erbjuda i matväg och ni har säkert sprungit förbi en och annan kantarell på era träningspass. Men frågan är, hur är era svampkunskaper? Ja, då är det dags för svampquiz. Den med flest rätt vinner. Är ni redo? Hoppas det. Då kör vi! Då har vi nummer ett här. Och så skriver ni ner det rätta svaret. Det kan jag. Då kan du vända upp era skylt. Och alla har svarat Karl Johan. Jag förstår, för det är likt en Karl Johan svamp, men tyvärr så är det en björksopp. Jaha, den ja. Så inget poäng där, men det kommer fler chanser. Då har vi nästa svamp här. Får ni komma fram och kika på den? Jag vet inte ens om det här är en svamp. Jag skrev det här. Då kan du vända upp era skyltar. Vit kantarell, ostronskivling, vit trumpet. Här har vi en vinnare på den här frågan. Linn, ostronskivling. Jag visste inte som det var en svamp. Det var imponerande, Linn. Då har vi den sista svampen. Se om det är någonting ni känner igen. Ryck så under. Det är så lätt. Har alla skrivit? Då kan ni vända upp. Minikantarell, ticka. Vad stod det på din, Johan? Ingen aning. Ingen aning. Rätt svar på den sista var en blek taggsvamp. Men hur har vi ställningen här nu? Ja, men det var ganska lätt räknat. Linn leder på en poäng. Ja, sådär. Ja, då har vi kommit till sista avgörande frågan. Och den är värd 2 poäng, så vem som helst kan vinna. Det finns ett gäng svampar under skynket här. Och er uppgift blir att plocka den giftiga av dem. Och det är först till kvar. Så då får ni komma fram och göra er beredda här. Varsågoda. Ja, den. Där är branschkommet. Ja, men en av er har lyckats knycka den giftiga svampen. Och det är Ebba. Varsågod. Ja! Bra, Ebba. Tack, lilla onda rackare.